Giro, ordna den här träffen för femte gången. Sarai
فیلمی کردی لشاری یوتیوبی پیم خوش اوتی کرد نوی پیم جمدیداری ام سالمان راست او خو ببیت سرتای گفتگو دیباتی کنیوان ایو وقت بینرو بچدار بود لگال فلی مکانو پیامینی و فلی مکانه لکاری هر بر همیشی هنریدا کارکان لدروی آگایی و مستی 1912, men det är riktigt Camargo och Cani Lexa, det var 1912 som ABF grundades faktiskt. Däremot så har jag jobbat länge på ABF, 33 år faktiskt nu, och jag är inte pensionär ännu. Så det blir några år till och det blir säkert några både filmträffar och annat också. Jag är väldigt glad och stolt över att vi från ABFs sida har möjlighet att hjälpa till och stötta ett sånt här arrangemang som ni gör här. Film är ju någonting som vi faktiskt jobbar med ganska mycket. Jag ska säga några ord som har åkt långt ända från Kurdistan hit. Han är en av de bästa i regeringen. Jag tror att den kurdiska regeringen har inte så många bra, men han är en av de bästa. Han är välkommen och ibland för att den kurdiska regeringen jämförs med Kurdistan. Kurdistan, då är det ett steg framåt och tillbaka. Det är det kurdiska regeringen. Men du är välkommen och بنای پاتک روش ویدیو سپاس بو ایو حضور دانه سپاس بو ایوش که مردو بو حورکانی تریشی خود تن ازن که لأوروپا یعنی لوبی وات گلکانی تی دمکه هی لوبی Ja,
Thank you.
Hasan. Torunum beni almaya gelecekti, gelmedi. Nerede olabilir acaba? Torunum beni almaya gelecekti. Bana burada bekle dediler ama yanlış bir yerde yok. Zor spas. Bara
fazer de ouro, como não ensaiar a minha mão. Já nas histórias do Cospal. Daí dá na própria uma. Mas que. Pelo rap. Tudo baixa. Vamos dar a este alguma زورم شنا هی نه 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 Thank you.
صحبت نزن برای چیه؟